choose not to act on your attraction to minors, thank yourself for doing the right thing. Inte där Anton Sten. Han var min pojkvän, du var 12 och vi var 17. Varför är du så nyfiken på Anton nu plötsligt? Jag tycker bara det är konstigt att han stack så där. Ursäkta. Linnea Krok. Vad är din hemlighet? Lämna mig och min familj i fred. Olga Gaudovic gav dig en del dokumenter. Ja, jeg fandt et brev. Den dumme idiot.